Följ nummer 6. En av våra danska gäster, Emilie Hansen. Vår tjej från KH2, Klara Ekelund, Julia Olander. Vår husmedlem, Moa Kjellander. Han har BS, Jennifer Karlsson och Örbyhus EFs Daniela Ekström. Så det var det som gäller. Nu får instruktionen av starten. Två spår genom första hållan, därefter gemensam bana efter sådär 52,5 meter. Klara Julia.